hejsan. Bit för bit är tillbaka igen och idag blir det inte lätt för Axel Roe och Per Hedelin, två forskare på Chalmers i Göteborg. De ska förklara för oss vad superdatorer är för någonting. Och då gäller det att hänga med för att fatta. Sen ska vi ha flera tävlande i dataspeltävlingen. Och vi ska se nya spännande demos från olika dataprogrammerare i hela Sverige. Och sen, om vi hinner med, så får vi se en datafilm som heter Tin Toy. Men först så ska jag förklara för er hur ni ska bära er åt för att vara med och spela dataspel i TV. Det enda ni behöver är faktiskt en sån här knapptelefon. Där sifferknapparna ser ut som på den här bilden. Och då ska ni tänka er att det här är en flygspak. Ni ska alltså med hjälp av de här knapparna kunna styra ett flygplan. Och det är så att med ettan, tvåan och trean så sänker ni planet. Och med sjuan, åttan och nian så lyfter ni planet i de olika riktningarna. Man skulle kunna tro att det är tvärtom, men så är inte fallet. Annars är det som vanligt. Med fyran svänger ni till vänster. Med sexan svänger ni till höger. Och den viktigaste knappen är femman i mitten. Den trycker ni på för att starta spelet. Sen är det bäst att ringa så fort som möjligt och vara med i början. För att det blir svårare och svårare efterhand. Och den som vinner, han får en sån här ryggsäck. Och i dataspelet så är du en konstflygare som ska ta dig fram i en snitslad bana fram till mål utan att krocka med de olika planen som cirklar omkring i luften. Ja, det är bara att slänga sig på telefonen och ringa 0470 255 52. Och det gäller alla er som har slutsiffra 2 eller 5. Ja, om en stund så börjar vi med teledataspelet, men först så ska vi lära oss allting om superdatorer. Hur är det? Är de bara jättestora räknapparater eller är de konstgjorda genier? Över till Orkons värld. Now to something completely different. Hey DJ! Hey DJ! Hey DJ! O, du teknikens födelse. Var än du har din plats på jorden så finns du i små rum där tysta, grubblande människor plötsligt finner nya vägar för vår framtid. Som kan se universums krökning och slutet på våra bekymmer och skapa maskiner som kan tänka. Det här är Chalmers i Göteborg, ett forskningscentrum där en gång i tiden norra Sveriges första datorer såg dagens ljus. Stora, tunga, rörbestyckade maskiner. Och här skulle, om vi haft en förutsägande regering på 50-talet, varit platsen för världens mest avancerade datorforskning. För här fanns 1953 den snabbaste och mest avancerade datorn i världen. Nu skingrades kunskapen och människorna och man gick miste om en unik möjlighet att vara steget före. Men trots allt, Chalmers av idag är imponerande. Här sitter begåvade forskare med sikte på framtidens dator. Därför sökte vi oss hit för att få svar på en fråga som vi grubblat länge på. Finns det en möjlighet att skapa konstgjord intelligens? Existerar verkligen artificiell intelligens? Och vad är en superdator för någonting? Superdator brukar man beteckna dem, den kraftigaste dator som man har vid ett visst tillfälle. Framförallt är det, kan man säga, en
tung räknemaskin som man gör stora beräkningar på. Om vi ser till praktiska tillämpningar så ett klassiskt område är väderleksförutsägelser där man får ta och mäta upp vädret på olika punkter vid en viss tillfälle. Och sen ska man lösa en samling differentialekvationer som bestämmer lufthavets rörelse under några timmar framåt. Och tunga hållfasthetsberäkningar, till exempel inom flygplansindustrin där man ska mäta en flygplansvinge som blir utsatt för luftens rörelser, och då fladdrar den och vibrerar, ska man mäta hållfastheten i den. Sen så när det gäller superdatorer så ibland blandar man ihop det med en annan sak, och det som kanske intresserar mig lite mer, och det är nyare typer av datorer. Man säger, talar om nya datorarkitekturer. Arkitektur för en dator, det är det sättet som man tar och kopplar ihop den, hur man har olika räkneenheter, minnen och olika in- och utenheter och sådana saker. Och det som är nytt där, det är att man har gått över från att ha en så kallad, då har vi kommit namn till det, von Neumann, en von Neumann-dator, till att ha en annan typ av konstruktion. Von Neumann, han var ju en matematiker som levde i, ja, han dog 1952 tror jag. Under kriget arbetade han rätt mycket åt amerikanerna med datorkonstruktioner. Och det intressanta matematiska resultat han visade var att man kunde göra alla datorberäkningar med en mycket enkel maskin. Som bestod av en räkneenhet som via en kanal var förbunden med en minnesenhet där man lagrade undan alla resultaten. Och alla datorer som man byggde från ENIAC 1945 tror jag den var, ända fram till, låt oss säga, Cray-datorn som kom för ett tiotal år sedan, är uppbyggda precis på den principen. Man skriver program på ett visst sätt som talar om vad man ska hämta för tal, vad man ska göra med dem, vad man ska skriva tillbaka dem igen. Men det är liksom hela tiden en enhet som gör det. Men ungefär då kom man på att det räckte inte med sådana här maskiner. Man skulle göra dem snabbare och snabbare. Och då uppstår något som brukar kallas för von Neumann bottleneck, alltså flaskhalsen. Nämligen den här kanalen från här har vi räkneenheten, här har vi minnet. Ska man komma från det ena till det andra så blir det liksom kö i den här. Den kan inte gå hur fort som helst. Vi kan få en liten föreställning om det där när vi ser hur en dator arbetar. En vanlig dator har en additionstid, kan säga en mikrosekundel sekund. Men då ska man dela upp den i lite små bitar. Då talar man om nanosekunder. Det är ytterligare en tusendel så stort. Och nu vet ni allihopa att ljuset det går 300 000 kilometer i sekunden. Vad betyder det för någonting om vi tar och delar in sekunden i små delar? Får vi en miljondel sekund så går det en bit av en kilometer. Den går 300 meter. Får vi en nanosekund, då är det bara 30 centimeter kvar. Amerikanerna talar om light foot. Det betyder att elektriciteten går bara ungefär så här långt på en nanosekund. Och då kan vi alltså inte göra, få igenom hur så mycket som helst inom den här på hur kort tid som helst. Men då gör man så att man istället så har man flera stycken sådana här räkneenheter tillsammans som arbetar mot olika minnen. Och det är det som vi kallar för datorer av nya arkitekturer. Vi kanske kunde ta se på hur det där fungerar, för jag har kopplat upp här nu gentemot en sådan här maskin, den som vi har. Det här är en arbetsstation som alltså är något lite lyxigare version av persondator eller terminal. Eller så att det är en korsning mellan persondator och en terminal. Den här kan göra räkningar själv, men den kan också kommunicera med andra datorer via terminalledningar. Här har vi nu förvandlat den till tre stycken terminaler på en gång. Det här är en terminal och det här är en annan som står och sover just nu. Och det här är en tredje terminal. Den här terminalrutan, där ser ni att det rör på sig små streck här. Jag hoppas det kommer fram. Och det talar om, det är den här parallelldatorn som vi kallar för Skutt. Skutt är efter kaninen i Bamse-serien som var mycket rask av sig. Jag har inte gjort något på 10 minuter, då slår den av. Sådär. Varje gång det går fram ett streck här, ni ser det hoppa fram små grejer. Det betyder att någon använder någon av processorerna i den här. Här är det numrerat 0, 1, 2, 7, 8 till 15. Det är 16 stycken. Det finns 16 streck här man kan göra. Nu sitter jag på den här arbetsstationen och nu ska jag ta och be den göra en ganska stor beräkningsuppgift. Det är lösning av ett linjärt ekvationssystem. Det är precis sånt som man får när man gör det här med den här väderleksförutsägelsen eller någonting. Då i botten av den beräkningen ligger att man löser en förfärlig massa ekvationssystem. Och det jag kommer göra nu är att jag kommer generera ett ganska stort sånt system. Och sen kommer jag att signalera att den här ska ta och lösa det. Och för skojs skull kommer vi göra det. Det här är egentligen bara testprogram, men alltså det den sorts beräkningar som man gör när man gör tunga beräkningar. Och vi kommer att göra så att jag sätter igång den här. Och vi kommer att göra samma arbetsuppgift med 5 processorer, med 10 och med 15 av de här som finns i den här använda. Och för att se om det faktiskt går fortare när man har flera beräkningsenheter som arbetar tillsammans.
Då kommer jag på den här rutan att ge kommandon och så kommer vi på den här se vad som händer i den här parallelldatorn. Och först frågan efter en, det är hur stort det här ekvationssystemet är vi ska lösa. Och då sätter jag in 300. Det betyder att jag ska ta 300 ekvationer med 300 obekanta. Så det blir alltså talskillnad på 300 gånger 300, alltså 90 000 tal. Och sen så ska vi räkna på 5 processorer, 5 till, och ska vi sluta med 15. Och nu sätter du om, men nu ska vi titta på den där rutan, här händer det inte så värst mycket spännande. Sådär. Då ser jag, nu kommer det ett långt streck här, då håller den på och bildar alla de där. Och sen är det 5 stycken långa, 1, 2, 3, 4, 5 av de här igång. Och räknar allihopa tillsammans på precis samma uppgift. Och då sänder de signaler till varandra ungefär de här 300 gånger. Nu är den färdig. Och nu sätter den genast igång och gör med 10 istället. Nu ser ni, nu har vi 10 streck fulla. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 stycken. Och den är redan nu färdig. Det gick alltså lite fortare, märker ni kanske. Och nu ska 15 igång. Nu ser ni allihopa fulla här utom en. Det är en som är tom av dem. Och nu var den redan färdig redan nu. Det betyder att det går så gott som 3 gånger så fort med 15 stycken som är 5. Den här maskinen är alltså på något vis den enklaste typen av parallelldator som man har ett delat minne som alla processorerna kan skriva på. De som består av både processorer och minnen, flera stycken, de är lite grann komplicerade att hantera programmässigt. Det som finns nu det är så kallade hyperkubdatorer där man alltså har processorer och minnen, alltså små datorer kan man säga, hopkopplade i ett nätverk. Man får organisera beräkning på ett helt annat vis. Det vill säga att man skriver inte ett program som för den här gammaldags datorn. Där man talar om allt som ska göras. Gör det, gör det, gör det. Och du gör det, det här och det där. Och så håller vi där på alla detaljer. Utan snarare skriver ett program som talar om att i den här punkten ska vi göra precis den saken och den saken och den saken. Vi ska sända signaler till den andra punkten och till den andra punkten. Det är ett lite grann annat sätt att se på det hela. Och här vet vi inte så värst väl hur vi ska göra. Om vi ser historien tillbaka i tiden från omkring 1960 jämfört med nu på 80-talet så går det 1000 gånger så fort att lösa ett sånt här problem av den här typen. Men det är inte för att vi har 1000 gånger så snabba datorer utan vi har 30 gånger så snabba datorer. Vi har ungefär 30 gånger så bra metoder. Vi har liksom lärt oss hur det ska göras. Så det här som är ganska viktigt, det är tämligen mycket nya idéer som krävs för att man ska få en sån här sak att fungera. Och det är kanske därför som det är något mål en utmaning att syssla med. Per Hagelin, vad sitter du och gör egentligen? Att lära datorer att umgås med tal. Att få möjligheten att tala till en dator. Och att ge datorn möjlighet att tala till oss. Till exempel. 36 plus 36. Och så ska han kunna svara. Riktigt här är vi inte än. Talet är mycket komplicerat. Vi har ljud, vi har klanger, vi har dialekter. Vi har ett innehåll. Och innehållet är naturligtvis det som är svårast, det som är svårast att greppa. Men möjligheten att kommunicera på ett mer naturligt sätt med en dator är mycket intressant. Det finns en ny vetenskap, artificiell intelligens, som har börjat angripa frågeställningen med intelligent tolkning av ett innehåll, men vi är mycket långt ifrån. Vad man säger ordet artificiell intelligens, vad innebär det när? Existerar det någon sån form? Det existerar en vetenskapsgren som heter artificiell intelligens, debatterat, mycket omdebatterat. För mig är det en samling metoder. Kända i och för sig långt innan. En samling algoritmer, samling betraktelsesätt som ingenjörer har umgåtts med under ganska lång tid. Egentligen har det inte så mycket med intelligens att göra i våran betydelse, förmågan att greppa utöver våra egna erfarenheter. Systematiska metoder att bearbeta komplexa problem. Idag i Sverige så ser vi hur ordbehandlare kommer in i kontor. Vi får en bred användning av datorer från att ha varit något förknippat med dator. Vi kommer att få se en mycket bredare. Jag kan inte säga om den andra forskningen.
Vi vet bara någonting. Har datorn kommit för att stanna för gott? Datorn har kommit för att stanna. Finns det upptäckter som skulle ha gjorts eller inte gjorts om datorn inte hade existerat? Naturligtvis. Forskare över hela världen, ifrån alla ämnen, historia, musikvetenskap, tekniska ämnen, språkvetenskap, arbetar idag med datorer. Datorn har blivit alla forskares viktigaste instrument. 36 plus 36. 72. Förra veckan så visade vi demos och intros från olika hackersgrupper. Det var Lynx, Def Jam, Megademo och Alpha Lights. BFBs enväldiga jury bedömde kreativitet, svårighetsgrad och utförande. Och vinnarna, de heter så mycket som Lynx. Gratulerar, ni kommer i final som går av stapeln i det sjätte och sista bit för bit-programmet. Och här kommer nya demotävlare. Och nu till dagens demotävling och fler fantastiska intros. Vad sägs om de här gjorda av unga datagenier? Beats Flying Circus. The BG Rally med nya konstflygare och nya rekord. Per telefon från hela landet. Ja, och vi har vår första tävlande med oss. Vad heter du? Jenny. Jenny? Ja. Ja, välkommen hit. Var ringer du ifrån? Borås. Borås? Mm. Okej, är du beredd att köra igång? Okej. Trycker på femman nu. Ja. Lyfter lugnt och värdigt. Svänger med en gång. Du måste in på banan, det är bra. Håll planet stadigt. Du behöver inte svänga så mycket. Ja, det är bra. Det här går ju fint. Du håller dig lugnt och stadigt på banan. Inga plan som kommer att krascha dig än så länge. Vi befinner oss på en ganska lätt grad än så länge eftersom det är början av dataspelet. Kör på här, knappar in på planen framför honom. Det gäller att akta sig för planen alltså, för då får man inte krocka med. Då är man ute ur spelet. Och nu är banan ute ur banan ett tag. Aj, aj, aj. Det börjar hacka lite emot dem på planen. Och där kommer ett grönt plan bakom.
klarar sig undan det. Det går bra för dig. Han är fullt koncentrerad på spelet. Det hackar lite i motorn. Ska han orka fram till mål? Det är frågan. Det här har nog övat hela veckan, den här killen. För nu, han är snart... Nej! Han klarar sig inte fram till mål. Nej. Nej, men det gick bra i alla fall. Tack så mycket. Ja. Okej, hej. Hej. Ja, vi har nästa tävlande med oss på telefon. Vad heter du? Beatrice Olsson. Välkommen hit. Är du beredd? Var ringer du från förresten? Stockholm. Stockholm. Är du beredd? Ja. Trycker du på femman nu då? Ja. Okej. Okay. Ska vi se. Ja, nu ser ni att planen kommer tätare och tätare. Det är svårare att hålla sig in. Hon klarar sig fint här. Måste hålla lite mer till höger. Nej! Aj, aj, aj. Det kommer inte långt. Men det var kul i alla fall att du var med. Bättre lycka nästa gång. Hej då. Hej då. Vi har ännu en tävlande med oss. Och vad heter du? Johan Wirtz. Hejsan Johan, var ringer du ifrån? Stockholm. Du ringer också från Stockholm? Ja. Jaha, du är beredd förstås. Okej. Okay. Handen på femman. Mm. Ja, tryck till. Okej, okay, han lyfter. Som vanligt, det blir alltså svårare och svårare för varje spelare. Svischar planen förbi. Han håller sig lugnt och stadigt på banan. Snart kommer svängarna. Bra ut. Oh, wow. Det går fort när de kommer. Han kör lugnt och stadigt. Om du vill köra fortare så kan du trycka en gång till på femman. Ja. Man håller sig innanför banan. Där åkte han lite grann. Det är bra. Det är bra att hålla sig på en låg höjd. Den här killen vet vad han gör. Han håller sig fortfarande inom banan. Ska han klara det ända fram till mål? Det är faktiskt spännande. Nej, det hackar till lite grann. Men oh, det börjar bli ostadigare och ostadigare. Du måste in på banan igen. Nej, inte för långt. Ja, det är bra. In igen, till höger. Aj, där var det för långt utanför banan för länge. Tack i alla fall, du höll det länge. Ja, tack, hej. Vi har vår nästa tävlande med. Vad heter du? Johan Weidolf. Hejsan, en Johan till. Du ringer ifrån... Växjö. Växjö. Ja, det är här vi sänder programmet också. Är du beredd med fingret på femman? Mm. Okej, okay, kör igång nu då. Ja, det är bra. Han svänger lite så här, provsvänger lite grann. Oj, oj, oj. Jag är alldeles andlös här. Se vad som händer. Du lyckas hålla... Nej, där kom du utanför. Aj då. Ja, det är bäst att du håller lite mer till höger. Om du kan försöka komma in på banan igen, annars åker du ur spelet. Ja, det är bra. Nu kommer vi innanför igen. Aj! Där krockade du med flygplan, tror jag. Ska vi se om du får hålla dig kvar i spelet. Det verkar så. Nu kommer hon från alla håll. Wow. Det är inte lätt det här. Men du klarar det jättebra. Ja, den här killen är nog också van vid det här spelet. Det verkar som alla är väldigt duktiga på det här med dataspel. Men jag vill inget annat förstås. Han är snart framme vid mål, den här killen. Det kanske är vår mästare för idag. Han har nästan ryggsäcken som en liten ask. Och där la han av. Ja, ja, tack så mycket. Har du? Mm. Har du spelat mycket dataspel? Ja, då.
Du, jag tror nästan att du höll dig kvar. Jag väntar på att vi ska få svar på vem som är vinnaren för idag. Men det lutar åt att det kanske blir du. Mm. Ja, vad brukar du spela för dataspel då? Ja, det är allt möjligt. Du har en egen dator förstås? Ja. Och spelar du länge så där hela dagarna eller? Nej, det är inte så mycket. Inte så mycket? Hur då? Hur mycket då? Ja, det är olika. På helgen kan det väl bli en del. Kan bli några timmar man sitter där. Vi ska se om vi har någon vinnare med oss. Är det du som är Johan Lyte? Nej, det är det inte va? Nej. Nej. Okej, okay, han vann. Vi får tacka dig för att du medverkade i alla fall. Mm, okej, okay, hej då. Johan Lyte är alltså våran vinnare. Han hade 1:10 i tid. Han lyckades hålla sig uppe 1:10. Gratulerar säger vi till dig. Nästa vecka blir det mer dataspel. Var med då. Och i nästa veckas program så innehåller det bland annat detta. Vänta på ett band som ska komma igång. BFB har inte utan svårighet besökt ett copyparty i Holland. A loss is a loss is a loss. And if you find that your company is going down the drain, it really matters little as to how that has come about, if basically it's because of illegal copying. $1 miljard förlorar tillverkarna av dataprogram årligen enbart i Europa. I London rapporterar BFBs John Minson om deras reaktion. Och så en av flera rapporter från den stora PC-mässan som går av stapeln just nu i London. Sega Games console is very popular in Europe right now. If we go just round the corner, hang on just a sec. We have full price releases on machines.